över på 3. Buss. Jag tänker att han är dragit på märksta marknaden. Men 378 måste bara få se för det är en språngkast i den. Har du fått in snissel och det fan det är bollar som inte. Ja, kolla. Ska man sopa där fan är. Har den 378. Han som kör rakt fram där. Där kör jag. Alldeles ny. Niaren var 353 när de gör. Ups, här kommer en tullbad buss. Nu är det vad kan det vara? 334. Kommer 333. Jag får 12an 10-8 i alla fall. Så där. Det är extremt 743. En bit som fattas till här. Jag känner igen det här solbuss. Den här motorn som ger. Jag i skolan. Bilförtjänare. Då kan man titta som Gretan ljusad. Ska jag göra. Jag vet inte fan vad man ljus igen. Och nu har han skolkaffe för dit så från fan. Men vad heter den jävla bussen? Fan för dig den här. Om borde komma en buss. Ja, 100 Bollnäs. Och sen ska vi köra direkt in bakom den som Gretan är för. Jag vet att jag filmar den 1000 gånger. Jag vet inte. Den kanske är något, men det kan inte kunna göra förrän det går 10 kvart i 8 så det kan inte gå åt den. Det är bara att vänta så känns det. Man får se det, det är bara att vänta. Det så är framme långt bort. Men så brukar det kunna vara, vad heter den igår som körde då? Jag kommer inte över det så här. Men det kom ju en sån här trista av någon bonusbussar. Men jag tänkte på den som körde skolbuss igår. Fan vad det går. Nu kommer den säkert. Nu kommer en tombuss där bortifrån så det är säkert den. Och tummarna på den som kommer här bort nu. Jag ser en tombuss här. Ja, kanske den. Jag hoppas det i alla fall. Man måste omskylta till skolbuss då. Ja, jag sa det. Aha. Jag var den även. Jag tror jag inte har det fel. Glöm vad det är. Just det. Ska jag få nya passagerare? Ska det bort? Ja, nu har jag stått lite. Ja, nu råkar jag skriva fel på den här skylten. Du ska inte skatta buss 100 så står skolbuss. Fan, det är 100. Jag har stämt 12 stycken. Jag ska gå 10-8. Skål för det. Nu kommer den över. Trångt vid den. Kommer den. Vad fan blir det då? 1.13.
Just det. Så glömmer du vad din tandnummer på bussarna. Oj, så betyder det redan.